tider. Kom, kom. Kom, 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 kom. Kom. Pappa. Ja, vad är det här? Pappa, kan vi mat? Ja. Mat. Vad ska jag få för mat då? Mat och mat. Mat och mat. Okej. Men vad blir det för mat? Hälla vatten, var då? I glaset? Ja. Okej, okay. Springer du och hämtar? Ja. Kommer du alldeles strax?